Ja, det är så här. Åren går och låtarna förändras lite grann. Nu så här att du skulle tänka att vi ska återvända till tidigt 70-tal. Ja, känner på mig att en del här ikväll som gärna vill höra lite 70-talslåtar. Och nu kommer en här som kommer från en platta som jag spelade in tillsammans med en västeråsgrupp. Vi kallar oss för... Var det Rainrock? Ja, just det. Så heter det. Vi spelade in en platta 1973 som heter Bolla och rulla. Och där fanns det en hel del låtar. Det fanns just låten Bolla och rulla. En som heter... Hawkfarm, ja. Och så fanns det någon som handlade om någon tjej där. Lena! Dinga, Dinga, Lena! Ja, just det. Dinga, Dinga, Lena, ja. Och det, så var det någon tjej, en till tjej som heter Silver Lona, tror jag. Ja! Kan du den? Ja! Ja, bra. Jag kan den tyvärr inte. Inte just den låten. Men den här kan jag. Nu ska vi faktiskt spela en låt som är lite okänd från den här plattan. Det är den mest anarkistiska låten därifrån. Det handlar om min längtan bort från Västerås, där jag kommer ifrån. Den heter Kajans sång. Come on.